Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens adventskalenderöppning. Idag är det dags för en av mina mest taggande videor, för den här var så fruktansvärt bra förra året. Det här är Sephoras egna adventskalender och det här är riktigt lyxig. Så här ser den ut på utsidan, tyvärr glansar det lite, och så här vacker är den på insidan. Utseendemässigt så är det här en av de vackraste kalendrarna hittills, och definitivt en som jag tror att jag kommer spara och göra någonting med eller ge bort eller sådär. Det här är ingen som kommer kastas. Super super fin. Jag var och hämtade den här idag nu på Sephora i Göteborg och köpte den nu när den kom till butik, för vi vill ju givetvis stötta butiker också. Jag har inga reklamlänkar till Sephora, så att de här kommande videorna där jag öppnar Sephora Collection etc, den här, där har jag bara reklamlänkar som är klick. Det betyder att jag får några ören för varje klick ni gör. Så om ni vill veta mer om kalendern och priser och allt sånt där, använd gärna min länk och kika in på Sephoras hemsida. Super roligt. Jag hoppas verkligen att den här är bra. Den här är inte billig, om jag inte missminner så är det 1395 kronor. Lite högre än förra året, en av de dyraste jag har öppnat hittills. Inte den dyraste, men en av de dyraste. Och värdet ska tydligen vara något helt galet. Men allt sån information står på länken, så använd den gärna. Och det är som sagt en klickreklamlänk, så att jag tjänar ingenting om ni handlar kalender. Så gå gärna till butik och handla den också. Det är jättekul att stötta butiken om ni har möjlighet att gå till Sephora. Nu vill jag förresten bara tacka de jättesnälla tjejerna och killarna, men det var tjejer bara idag inne på Sephora i Göteborg. De har verkligen hjälpt till jättemycket, varit snälla och ringt när de är på väg och så. Så himla tacksam över det, så att den kommer upp snabbt för er. Så det kommer massa kalendrar här nu ifrån Sephora. Den här antar jag kommer först, eftersom det här är den jag är mest taggad på. Sen kommer lite benefit, det kommer Sephora Collection, det kommer massa kul. Men nu kör vi igång, vi tjatar inte mer. Prenumerera om du inte redan gör det. Jag öppnar massor av adventskalendrar här på min YouTube-kanal. Ni vill absolut inte missa det här året, för det är det galnaste året hittills. Gud vad taggad jag är på den här kalendern. Låt oss börja med lucka nummer 1. Där är 2, 3, 4, 5, 1. I lucka nummer 1 så är det något ifrån Sephora Collections egna märke. Och det är en full size, bra att börja med. Det här är deras vitamin C och E serum. Super, nej, ultra glow serum. Glow och strengthen. Det här är en full size Sephora Collection. Oh, älskar flaskan. Det ser ut att vara ett ganska tjockt serum. Älskar vitamin E serum. Vitamin C är inte typiskt någonting som min hud älskar, men den här kommer jag definitivt behöva testa. Det här är som sagt glow serumet, så det här borde ju vara galet bra. Tror ni inte det? Skitkul. Älskar att de börjar med en full size liksom. Då får man bra mersmak för kalendern. Lucka nummer 2, jag har absolut ingen aning om vad som är i den här kalendern faktiskt. Jag har lyckats hålla mig från alla spoilers, varenda liten spoiler. Låt oss se. I den här, från Natasha Denona, har vi fått en Super Glow Extreme Shine Highlighting Powder. Och den här är i färgen Light Medium 2. Okej, ska vi se här då. Åh jävlar vad fin. Okej, Sephora gör den inte besviken so far. Satan vad spännande, den här ska jag definitivt spara. Än så länge så är det 2 av 2 som Maggisen ska behålla för sig själv. Spännande, alltså jag älskar Natasha Denona, det är ett lyxigt, väldigt, väldigt bra märke. Jag gillar jättemycket från märket sen tidigare, så det här ska bli jättekul. 2 av 2, och sen tar vi nummer 3. I lucka nummer 3 så är det For All Hair Type ifrån märket Respire, jag vet inte riktigt. Det är i alla fall ett franskt märke, så då kan jag absolut inte uttala det. Det här är deras shampoo bar. Aldrig hört talas om. Det är alltså en liten shampoo bar. Hur bra? Den här kanske jag får testa. Jag tror aldrig att jag har testat en shampoo bar. Jag har ett balsam bar från Lush, men jag har aldrig testat det här. Känner inte igen märket, ingenting. Superspännande att, det står inte så mycket om det, så jag kan inte säga så mycket. Men superspännande, den får vi testa, helt klart. Älskar luckorna, de är fantastiskt lätta att ta upp, de är ändå stadiga nog. Tyvärr åker några ut samtidigt, men det är bara att plutta in dem. I nästa lucka så är det ifrån Too Faced, deras Peach Perfect Mattifying Loose Setting Powder. Jag har inte testat Peach Perfect Powderet ifrån Too Faced, och det här är en sån här bra storlek. Du vet, det är en stor storlek, en stor provstorlek, det är flera gram. Nu ska vi se, 3,5 gram, så den kommer ju räcka skitlänge. Men det är inte liksom
en full size. Förstår ni? Skitbra grej. Gud, jag har inte testat så mycket från Peach Perfect linen, så den får vi ju absolut testa. Det kommer definitivt, nu när jag har börjat öppna lite kalendrar, att komma en testa smink från adventskalendrarna när det blir lite luckor här framöver. Det är inte så mycket vanliga video just nu, av den enkla anledningen att det tydligen lanseras 9 kalendrar om dagen typ. Men det kommer, vi går tillbaka till vanlig skönhetscontent snart ju. I lucka nummer 6 är där, det där var 4 väl, 5. Så är det ifrån Marc Jacobs. Åh, vilken kalender. Det här är At Lashed Lift och Volumizing Mascara. Jag tror inte att jag har testat, jag måste se hur förpackningen ser ut. Jag har testat någon mascara ifrån, åh jävlar, det här måste vara något relativt nytt eller? Känner inte igen alls från Marc Jacobs. Älskar den här storleken på mascaror. Alltså jag går inte igenom vanliga mascaror eftersom jag alltid har lösögonfransar. Hur ser de ens ut? Jag har ju haft det här sminket på mig hela dagen. Spelar ingen roll. Jättekul, lite Marc Jacobs hörni. Lyx, var det lucka nummer 5? Yes. Lucka nummer 6 så är det Pixie, ni vet att jag älskar Pixie. Och det här är deras retinol tonic. Jag älskar ju glow tonicen ifrån Pixie. Det är en utav, på riktigt tycker jag i alla fall, marknadens absolut bästa produkter. Och jag har köpt den fullsize här, men jag har inte kommit till den än. Så jag kanske får börja komma till den. Jag hade tänkt att jag skulle ha kört den för ett tag sedan, men sen fick jag i PR en stor sån flaska med pump till ifrån Pixie, och då liksom kunde inte jag inte öppna den. Så jag har inte testat retinoltoniken, men det får vi ju definitivt göra. 6 var det, gud vad roligt, den här kalendern är så bra hittills. Nej, en full size har vi fått. I lucka nummer 7 så är det en full size ifrån Tarte, och det här är deras Double Take Eyeliner. Det är alltså en gelpenna på ena sidan, vilket jag antar är gel, men en kajal liksom, och en flytande eyeliner på andra sidan. Jag har inte använt så mycket från Tarte av den anledningen att ett tag släppte de så himla mycket grejer att jag bara kände nej, och så var det ju kaos med några av lanseringarna på foundation och sådär. Hur känner ni för Tarte nu för tiden? Bojkottar ni eller använder ni det? Tycker ni om märket? Vad tycker ni? Jag har inga åsikter, jag har testat lite grann ifrån Tarte, och det jag har testat har jag tyckt mycket om, men jag testade nyligen deras Amazonian Clay Foundation som jag tyckte jättemycket om. Så gärna åsikter på Tarte, men annars så får vi testa den tycker jag. Lucka nummer 8. Där har vi ifrån märket Lenage, som är ett K-beauty brand. Det är deras Water Sleeping Mask i lavender. Jag har inte testat lavendervarianten, jag har testat originalet eller vad man ska säga, men inte lavender. Superhärligt, och de doftar mycket lavender. Oj, det gjorde den faktiskt. Spännande. Let's try that. Ganska schysst storlek kan man säga. Vad var det? 8 eller? Någon som var kika. 9 då. Någonting stort också. Åh, den här fick jag i full size från Look Fantastic nyligen. Det här är Christopher Robin, deras Hydrating Melting Mask för håret. Jag tyckte jättemycket om den här, jag har bara hunnit använda den 2 gånger tror jag. Men super super bra och trevlig mask. Och det här är ganska schysst storlek, shit. Det här är 75 ml. Det här motsvarar en full size i många märken. Full size är ungefär dubbelt så stor skulle jag gissa. Men jättetrevligt, och det här är ett av mina favoritmärken för hår. Deras Volumizing Paste, som är typ en exfolierande och djuprengörande mask för hårbotten. Absolut fantastiskt. Så jätterolig! Det var 9 va? Jag slutar köta så mycket så kommer jag kanske ihåg. Ifrån Sephora Collection så har vi fått deras Cream Lip Shine, och det här är i färgen Mauve Spirit. Perfekt färg att skicka med en kalender tycker jag. Perfekt nu till hösten, matcha naglarna liksom, om du tänker viben på det här. Absolutely fantastic, jag har testat de matta, de här topp 3 på marknaden, fruktansvärt bra. Och de här shinen har jag inte testat, så den här får vi också testa. Den här kalendern kommer jag behålla alltihop, för det är ju inte bra. Jag har ju en regel att jag inte får det, men det kommer bli sen då. I lucka nummer 11, nu ska vi se, så är det en handsprit ifrån Merci Handy, deras hand cleansing gel. Och så står det någonting mer kanske, men det är liksom lite holographic, lite handsprit. Verkligen i tiden hörni, vi behöver alla lite extra handsprit hörni. I lucka nummer 12, någonting Benefit. Det är deras, en av de bästa grejerna från Benefit. Det här är 24 hour brow setter ifrån Benefit. Det kommer ju en adventskalender med från Benefit. Det ska bli asroligt att öppna. Men den här, svin, roligt.
Älskar den här storleken. Jag har en stor sån här fullstorlek som jag faktiskt köpte i julas. Eller jag köpte ett stort kit, en hatt typ i julas. Älskar den. Det var så mycket härliga grejer. Och då var den här med i den. Men ja, skit. Nice. Svinbra verkligen. Jag vet att det är många favorit. Lucka nummer 13. Någonting ifrån Milk och det är deras kurs. Mascara. Lite tråkigt för att jag har testat den här. Alltså inte tråkigt för er utan tråkigt för mig. Jag älskar ju en hel del saker från Milk. Typ deras Hydro Grip Primer är ju en av mina absoluta favoritprodukter i hela min sminkkollektion. Men kul med mascara. Jag tror att jättemånga uppskattar att få mascaror. Var det 13? Yes, 14 är en stor. Kom igen då. Något bra. Något stort. Det här är från Fresh. Jag har inte testat något från Fresh. Det här är deras, den här är populär. Det här är deras Soy Face Cleanser. Och det här är 50 ml, så det är väl kanske inte riktigt en full size. Återigen, en fantastiskt bra storlek ändå. Det behöver liksom inte vara full size. Jag hatar bara, speciellt på så här ändå dyra kalendrar, när det är pluttiplutt prover som jag inte ens kan bilda min uppfattning på. Det här är i alla fall en cleanser från Fresh. Skittaggad verkligen. Fy fan vad roligt. Fy fan vad kul. Jag kommer behålla allt. Över den så är det lucka nummer 15. Och där i är det en CC Eye Contour Cream ifrån Erborian. Tror ni att det är färg i? Det står Clair, vilket jag tror är light. Sådana fall tycker jag inte om det. Om det typ är mer en lystergivande produkt typ, så är jag all for it. Men jag gillar inte färgade produkter i en kalender som inte passar de flesta liksom. Spännande, det får vi googla. Jag har testat en del från Erborian. Deras CC cream är jättepoppis. Så jag har själv testat den i omgångar liksom. Jättebra. Så den blir jättekul, jag tror att det är en produkt som jag tror att många tycker om. Men jag måste googla mer. 16 har jag över, vad är du? Någonting också. Nude sticks, I love nude sticks. Det här är också en, det här är en full size. Det här är deras Magnetic Luminous Eye Color i färgen Burnish. Men eftersom jag inte kan spara allting, jag vågar inte öppna allting och swatcha och så. Det, för det första blir videorna skitlanga och för andra så kan jag inte spara allting när man öppnar sådär 50 kalendrar. Men det här är alltså Burnish, en jättefin bronsig färg. Älskar nude sticks kvalitet, superbra. Konceptet är lite för basic för mig, eller vad man ska säga. Så de har mycket neutralt, det ska gå fort, det är multifunktionellt etc. Och de har liksom inte den typen av smink, och det gillar jag. Men den här typen av produkter är ju guld värt när jag typ jobbar och sånt och inte orkar eller hinner etc. Eller om man är borta eller är iväg eller ska byta från dagsmakeup till kvällsmakeup. Du vet när man har lite bråttom. Svinsmidigt kommer definitivt att spara. Eller testa. Skitkul. 17 har jag här nere. Längst ner. Den här har jag fått i någon av de andra kalendrarna, men det här var betydligt min större storlek. Det här är Ren Clean Skincare, deras AHA Tonic. Den här är väldigt lik tycker jag Pixi's Glow Tonic. Jag har testat den här, men bara flera stycken sådana här lite mindre, typ i den storleken som Retinol Tonicen är i. Svin, kul att få. Och det här är ju en typ av produkt som jag tycker mycket om. En AHA, liksom basic ass exfoliant. Absolutely fantastic. Jag gav inte i bordet skit, vad ska jag lägga alla grejer för det kommer slänga ut mig. Och nej. 18. Kolla. 18 har inget hål. Alltså den har inget, alla andra har såna här som man kan stoppa fingret i. 18 hade inte det. Det gör ingenting. Oj, nu spoilade jag 20 för mig själv. Det är lugnt, jag glömmer bort det. Ska vi se. I lucka nummer 18. Så är det deras, eller Egyptian Magic All Purpose Skin Cream. Den här har jag i en full size faktiskt. Det här är sånt här multifunktionellt balm typ. För armbågar, läppar, torra grejer etc. 100% natural balm med honey och olive oil to hydrate och nourish lips, face och body. Jag tror att de flesta har sett Egyptian Magic någon gång. Extremt populärt. 19. I lucka nummer 19 så är det Origins Ginseng Ultra Hydrating Energy Boosting Cream. Och det här är 15 ml, alltså typ en halvstorlek. Alldeles utmärkt. Jag är inte jättebig fan av Origins efter att de formulerade om maskerna med massa alkoholer och så. Så de funkar inte för min hud längre. Och jag har inte testat någonting direkt från Ginseng-serien förutom misten.
så jag vet inte riktigt. Kanske få slå ett slag för den. Det var 19 och så var det spoilern då som jag gjorde för mig själv. Det här är någonting som jag absolut inte kommer att använda själv. Det här är ett märke som jag inte står bakom. Och ni får googla om det inte är så. Det här är Mario Badescu's facial spray i alla fall. Och det här är Aloe Vera Herbs of Rosewater. Extremt populär. Don't do it. Allt, jag förstår att vi allihopa har olika preferenser och vad vi gör och så. Men de här har egentligen, det är bara vatten med massa essential oils och alkohol och skit. Alltså deras hudvård är tamasatan rent av skadlig. Det är bara min åsikt. Jag gillar inte märket. Googla om ni vill veta mer. Fråga inte mig i kommentarerna. Jag tycker inte om det. Den kommer jag ge bort. Någon annan kanske vill ha den. Över den så har jag nummer 21. Åh, från Patchology. Där är deras chill mode. Soothing cannabis seed oil infused eye gels. Alltså såna här patches. Jag har fått några grejer från Patchology sen tidigare. Men jag tror inte jag har testat dem här. Eller jag har inte testat dem här. Roligt. Jättekul. Älskar såna här typer av masker. Jättebra utfyllnad i kalendrar. 22. En liten kläm. Oj, från Sunday Riley. So fancy. So fancy. Det är alltså från Sunday Riley och det är deras Ice Cream Hydrator. So fancy. Sunday Riley måste ju vara en av Sephoras dyraste märken, eller? Superkul. I will try it. Det var 22, va? Så gott, det är 25 luckor den här. I lucka nummer 23. Den hade jag velat testa så länge. Och jag stod på riktigt idag när jag stod och väntade på att de plockade ihop mina kalendrar. Och tänkte, ska jag bara köpa den här? Men jag gjorde inte det. Och vilken tur. Det här är Hourglass som är ett av mina favoritmärken. Och sen den här produkten är alltså deras Translucent Setting Powder. Jag älskar de här storlekarna också. Alltså shit. Hourglass. Natasha Denona. Vi har Too Faced. Oh my god, I'm very excited. Och nu insåg jag att det är 25 luckor. Är det för att det är samma kanske i hela Europa? Nej. Nu kissar Emma på sig inne i Göteborg. Emma, om du tittar på det här. Jag vet att jag tjatar mycket om Emma nu, men nu har jag umgås med Emma några dagar, så det är därför. Hon kommer dö nu. Det är en full size ifrån Path McGrath Labs, deras Fetish Eyes Mascara. I full size. Path McGrath är inte billigt. Fruktansvärt poppis. Så himla lyxigt. Var det här, det var inte sista luckan ju. Det var 23 till och med. Nej, det var 24 väl. Det var 24. Men då betyder det att de kanske har något ännu bättre i slutet. Det här hade kunnat vara den sista. Det kan vara så att det bara är något litet prov eller någonting i den sista. Men shit, full size Path McGrath. Har jag hoppat över någon tror ni? Nej. Nej, hörni. Vet ni vad som är i sista luckan? Det är en palett. Och det är Huda Beauty's Ruby Obsessions. Har jag Ruby Obsessions? Jag har några stycken av den här. Jag tror inte det. Jag har den gröna, den blåa, den orangea och den neoniga. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Jag vet att Huda Beauty är ganska omdiskuterat. Jag har inte stöttat märket tidigare, men jag har ingenting direkt emot. Även om det inte är det första märket som jag handlar, så är det ändå inte, men jävlar vad kul. Fy fan vad kul. Fy fan vilken bra kalender. Det här måste ju vara. Hittills så har jag öppnat 10-15 kalendrar någonstans däremellan. Och det här måste ju vara topp 3 hittills. Kanske ännu högre, kanske. Jag vill inte säga nummer 1, för jag tror inte riktigt nummer 1, men inte långt ifrån. Nu i bilden så ser ni en sammanfattning på allting som är i den här kalendern. Men holy shit. Vi har Natasha Denona, vi har Too Faced, vi har Path McGrath, vi har Hourglass, vi har lyxiga hårgrejer, vi har en bra storlek på cleanser från Fresh. Det är Benefit, det är Marc Jacobs, det är... Wow! Alltså, vilken kalender! Och det är så mycket smink full size produkter. Och det är så värt. Den här kalendern var värd varenda krona. Det kan jag säga gott. Så klicka jättegärna på länken här nedanför för att ta mer information om kalendern. Även om jag bara tjänar några ören på varje klick, så glöm inte bort att använda den. Shit pommes alltså.
Wow, tack till tjejerna inne på Sephora som hjälpte mig att få tag i kalendrarna smidigt och så precis när de kom till butiken. Jättetacksam för det, de är jättegoda inne i butiken, så gå gärna och kika. Jag har betalat den här själv förresten, så det är inget så, jag vill bara ge dem lite extra cred. Shit alltså, I'm shocked. Riktigt bra kalender, tack så mycket för att du tittade på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!